Enkelt så att då kan vi dra igång, och när vi får en tumme upp där uppifrån som vi precis har fått, så är vi förmodligen då live, vilket känns kul. Och då är det så att vi har hamnat i punkten 4 i dagordningen då, på årsstämman här idag, som innebär att vi ska välja en eller två justeringsmän. Har vi några förslag till antal justerare här idag? Jag föreslår två justerare. Då har vi ett förslag på två justerare. Finns det några andra förslag från stämman här idag? Kan stämman tänka sig att utse två justeringspersoner här idag? Ja. Perfekt, tack för det. Då får vi be om förslag på namn på justeringspersonen från stämman. Då föreslår jag Per Ekdunge samt jag själv, det vill säga Mattias Silversparre. Tack för det, Mattias. Då har vi alltså två förslag i form av Per Ekdung och Mattias Silversparre. Det här är ju inte helt vanligt att man kanske då använder sig av personer från bolaget eller med nära anknytning till bolaget, men givet de rådande omständigheterna så tycker vi att det är enklast om vi kan sköta det på ett så smidigt sätt som möjligt vad gäller cirkulering av protokoll och annat. Finns det några andra förslag? Eller kan man helt enkelt då tänka sig att besluta i enlighet med förslaget? Tack för det. Kan vi också tänka oss att godkänna att Mattias och Per här idag får utgöra, om det skulle vara nödvändigt, då, rösträkningskontrollanter ifall det sker en eventuell votering? Tack för det. Det var ett ja även där. Och då är vi klara på punkten 4. Vi rör oss då raskt framåt till punkten 5, som är en prövning då den formella av om stämman blivit behörigen sammankallad. Och då tänkte jag återigen då faktiskt lämna över till kollega Hanna här på podiet, som kort då får redogöra för hur vi har kallat till stämman i år. Tack. Enligt punkten 9, eller punkten 8, förlåt, i bolagsordningen ska kallelse till årsstämma ske genom annonsering i post- och inrikestidningar samt på bolagets hemsida. Att kallelse skett ska annonseras i Dagens Industri. Kallelse ska ske tidigast 6 och senast 4 veckor före stämman. Kallelse till årsstämman har varit införd i post- och inrikestidningar fredagen den 27 mars 2020 och samma dag har även kallelse skett annonserats i Dagens Industri. Onsdagen den 25 mars publicerades kallelsen på bolagets hemsida. Kallelsen har därmed skett på föreskrivet sätt och inom föreskriven tid. Tack för det, Hanna. Det är ju egentligen inte en formell prövning det här, och det är inte så att stämman behöver säga okej, men jag tänkte ändå fråga stämman i det här sammanhanget om vi kan anse oss vara behörigen sammankallade här idag. Tack för det. Då var det en bock, och vi går då vidare på nästa punkt i dagordningen, som är godkännande av just dagordningen då. Ni har fått ut här inför deltagandet en kallelse där dagordningen är införd. Och då tänkte vi helt enkelt automatiskt fråga ifall det är så att vi kan tänka oss att godkänna då den aktuella dagordningen som finns i kallelsen här idag. Det var ett ja även där. Vi går då vidare till punkten 7, som är lite av dagens huvudpunkt av förklarliga skäl. Det är så att punkten 7 är anförande av verkställande direktören. Och då tänkte jag så småningom här och lämna över ordet till bolagets vd Per Wassén. Och samtidigt då så tänkte jag också avisera att efter anförandet kommer att finnas möjlighet att ställa frågor till Per. Och jag upplyser då även om de principer som gäller för Pers möjlighet att lämna upplysningar på stämman. Det rör då förhållanden som dels kan inverka på bedömningen av ett ärende på dagordningen, och dels då förhållanden som kan inverka på bedömningen av bolagets ekonomiska situation. Och den här informationen får Per lämna då endast om det kan ske utan väsentlig skada för bolaget. Med tanke på de rådande omständigheterna, coronan finns runt om oss här i världen, och det faktum då att vi från bolagets sida gjort ett uttalande om att vi har en avsikt att hålla stämman så kort som möjligt och tillika effektiv, så är det uppmaningen från mig och även från bolaget att vi försöker att hålla oss till frågor av väsentlighet och som är kopplade direkt till de omständigheterna som jag nu räknade upp. Med det sagt så lämnar vi över till dig helt enkelt, Per. Varsågod. Tackar ordförande. Jag ska också försöka då hålla en kort presentation här. Däremot så blir det ett antal bilder trots allt.
Vi bygger strukturerat och strategiskt PowerCell. Vi är inne nu sedan 2008 här på det 11-12 året. Idag så har vi ett bolag som har fått över 25 000 små aktieägare, vilket är jätteglädjande. Vi är inne i en fas också där vi har fått en ny industriell ägare, och det är Robert Bosch. Vi har fortfarande de tidigare riskkapitalbolagen ombord, och de då representerar 25% av bolaget. Vi går vidare också med att ha den grundläggande strategin att vi har vår verksamhet i Biskopsgården, och allt eftersom då så kommersialiserar vi och bygger upp då båda egna bolag i form av dotterbolag i Kina och i Tyskland, men även då distributörer och integratörer runt om i världen. Årets resultat då, eller 2019s finansiella siffror, är extremt glädjande. Vi landade då för första gången på en vinst, och det som bidrog till detta då var den stora affären vi genomförde med Robert Bosch GmbH, där vi då fick en upfront payment på 50 miljoner euro. Och det är klart, under rådande omständigheter så känns det väldigt tryggt att ha finansiell stabilitet nu när vi går vidare. Tittar man geografiskt på hur vi vår försäljning då, så kan man säga så här: Sverige är tyvärr inte vår hemmamarknad. Vi växer sakta, men våra tre huvudmarknader då är Tyskland, det är Kina och det är USA. Vi ligger fast med vår strategi att ha en plattformsstrategi som är då modulariserad, det vill säga vi kan använda samma typer av bränslecellstackar i olika applikationer, och på så sätt skapar då volymer och skalfördelar. Vi bygger runt de här stackarna då ett antal system, dels stationära, sådana som står stilla, som vi kallar då PS-modeller. Och vi har då de mobila då som går under beteckningen då MS30 och MS100 då, beroende på de applikationerna. Och det som är så spännande nu är att vi går in i större applikationer där vi tittar på att bygga upp då containrar med ett antal sådana här S3 då i seriekopplade då, vilket gör att vi har en bra volymbas när vi går in i de andra segmenten. Och det finns också en kommunalitet då, det som vi kan använda då i det marina kan vi även då använda stationärt. Vi går också vidare med vår smarta partnerstrategi. Vi jobbar med ett antal stora drakar, väl utvalda. Och tanken är ju där att en ingenjör i Biskopsgården kan hålla igång kanske 20-25 ingenjörer hos de här. På så sätt så får vi en hävstång och en utveckling. Naturligtvis så är Bosch-affären otroligt viktig för oss. Vi skrev då dels ett så kallat licensavtal, så att de har möjlighet att i sina fabriker då producera. Och på så sätt så har vi tillgång då till 129 fabriker worldwide som kan då tillverka S3-stacken. Och vi har även tillgång till deras kommersiella system då på automater, vilket gör att vi kan mycket snabbare då få igång en volymproduktion här. De har ambitionen att sätta då S3-varianten, och då är det en modifierad variant som vi hjälper till nu att utveckla ett snäpp vidare då. Och den avser de att sätta då i produktion 2022. Men vi är också med då i det viktiga tyska finansierade projektet Autostack Industry, där vi då med de här riktigt stora drakarna, BMW, Volkswagen, Daimler och tyska Ford, samarbetar med att ta fram en gemensam plattform för nästa generation. Och den stacken då kommer vara färdigutvecklad någon gång 2022, och sen är det då, och det är viktigt att säga då, att vi har ett utvecklingsavtal, vi har inga commitment på produktion, utan det blir en fråga längre fram här huruvida de vill producera dem själva eller om vi ska få lov att producera det. Och vi har också kommunicerat sedan länge att vi har ett memorandum of understanding med Siemens, där vi då initialt nu samarbetar på den marina sidan. Vi har kontinuerliga diskussioner om olika offerter som skickas ut runt om i världen. Vi har ännu inte slutit det slutliga avtalet, och det har haft att göra med att Siemens har varit under föregående år under en stor omorganisation, och det tar tid att få det att komma på plats, och sen så gick vi in i corona. Men vi jobbar vidare då i enlighet med det här MOU:et som vi har på plats. När det gäller segmenten så ligger vi fast med dem som vi har beslutat tidigare. Vi har då transportation, och det är inte på något sätt att vi har låtit borsta över hela den biten, utan vi säljer då S2-stacken, framförallt då den lilla stacken på Kina inom automotive,
Och vi jobbar ju också med nästa generation i autostack industry. Men finessen är ju här då att kunna utnyttja detta då på de andra segmenten, det vill säga det stationära och det marina. Och här har vi nu fokuserat ytterligare. Och när det gäller några exempel här, här har vi då en buss där man då har tagit beslut på att sätta in då våran S2-stack i Kina. Och vi fick också en meddelande här då att de här fälttesterna under våren här hade då visat på att vi hade en distans på 40 000 mil, det vill säga lika långt då som ekvatorn är lång då här. Så väl går de fältproverna fram där. Och sen är då frågan hur Kina då kan växla upp nu då efter coronaviruset. Vi har också ett otroligt spännande projekt i Göteborg här där vi då utrustar en Scania-lastbil för Renova med bränsleceller. Och den kommer då testas här och förhoppningsvis när Scania kommer tillbaka så har vi möjlighet att dra det projektet vidare här då, så att det kommer bli någon gång under hösten vi startar upp aktiviteten med Renova. Parallellt så pågår det också aktiviteter med en, jag kan inte nämna namnet då, men en gul maskinleverantör för att se då hur vi kan applicera vårt MS100-system i olika såna här construction applikationer. När det gäller stationärt då så är vi, och det har vi informerat om tidigare, där jobbar vi vidare med att testa vårt PS5-system, och det här då är uppe i Vårgårda då, där man har utrustat husen med solceller, producerar sin egen vätgas och sen med hjälp av PS5 då när det är mörkt och kallt får då både el och värme in i husen. Men det som är intressant just nu när vi går fram med det stationära är att vi börjar titta på betydligt större anläggningar. Det vill säga hur kan man med hjälp av överskott från vind och sol spara energi. Och där är då vätgasen den framtida energibäraren. Och sen när man då vill använda sig av den här vätgasen och få el igen, ja, då kommer multiplar av våra system in. Och här går vi framåt då och där ser jag en stor marknad framgent. När det gäller marina så det är samma typer av applikationer som vi egentligen har för det stationära, och här kunde vi i år då avisera, eller förra året avisera ett samarbete med Havyard som då kommer sätta in den här typen av system i de färgerna man har uppe i Norge, och vi kunde här under våren också avisera ytterligare en båttillverkare, så att det kommer röra sig, det marina har samma krav på att få ner CO2-utsläppen, och det går inte att gå vidare med LNG då som man har gått in i tidigare, för LNG då skapar också CO2. Så det marina segmentet ser definitivt då vätgas som en framtida möjlighet tillsammans med våra bränsleceller. Så slutligen då, vi kommer från automotive, vi är fortfarande beroende av automotive-benet. Automotive-benet har gjort att vi har då tagit fram bränslecellstackar som är extremt kompakta, som är mycket hållbara, och vi ser då fördelarna att skapa skalfördelar. Och det är ju som så att när Bosch börjar producera de här S3-stackarna för stora volymer inom automotive, så har vi möjlighet att ropa av de stackarna och använda dem då till de andra segmenten och på så sätt skapa skalfördelar. Jag tänkte hålla det så här kort med tanke på corona, så tack. Tack för det Per, föredömligt kort och koncist, men självklart såklart i de här, även ifall det är speciella omständigheter, så ska vi öppna upp för frågor och funderingar, och då gör vi det också då mot bakgrund av den här ambitionen som finns som bolaget och försöka hålla det till väsentligheter i sammanhanget. Har du någon hand upp i luften? Ja, ska vi se om vi kan få mikrofon dit också så att vi kan få en ljudupptagning för samtliga som tittar. Jag heter Mikael Breiland och representerar Aktiespararnas riksorganisation här. Jag får tacka för ett intressant anförande i vanlig ordning från Per där. Det som man undrar över är om beskedet som kom mellan Daimler och Volvo glädjer eller oroar, eller ska man tolka det? Jag förstår frågan. Det är inte första gången jag har fått den. Man kan ju säga så här att för bränslecellsteknologin då så är det otroligt roligt, för det är ett stort erkännande. De har ju under en längre period hållit på att titta på batterispåret då, och som du vet då så väger ju batterier otroligt mycket. De har också haft diskussioner med Scania beträffande då det här elvägarna då, att antingen sätta luftledningar eller dra koppar
maskiner i marken, vilket i sig då är extremt dyrt ur ett samhällsekonomiskt perspektiv. Så därför är det ju jätteglädjande. Sen kan man ju bara säga så här, det var ju synd att inte de gick 5 kilometer till Biskopsgården och började prata med oss och vi kunde hänvisa dem till Bosch. Nu blev det som så att de gick ihop med Daimler och vi önskar dem naturligtvis lycka till. Det som är intressant då när det gäller Daimler, det är ju att Daimler är ju sedan länge med i Autostack-industriprojektet. Inte bara Daimler utan även deras dotterbolag Mercedes-Benz Fuel Cell GmbH. Och avser då man går vidare då med den bränslecellstacken så är det ju en jättefördel för där. Där sitter vi ju med ett antal IP-ägande vilket möjliggör då att det kan bli en royalty på sikt. Men det finns ingenting som säger så utan de kan mycket väl ta och välja något annat och det vet vi ingenting om. Vi vet bara att Mercedes sedan tidigare då har haft en variant för personbilar i den här GLC-modellen då. Där man kom ganska snabbt till att det var otroligt mycket kvalitetsbrister och den var väldigt dyr. Så man har lagt ner det projektet och sen vet vi inte mycket mer. Vi vet bara att de har cirka 250 personer som nu sätts i Tyskland och det är där utvecklingen kommer ske. Vi hoppas nu naturligtvis att de kanske använder sig av det man har med då i Autostack-industrin. Men skyddet med Autostack känns ganska tryggt där så att det... Ja, alltså det känns tryggt. Sen är det ju som så att de kanske fångar upp mycket därifrån och sen börjar de på ett vitt papper eller vad de nu gör, det vet vi inte. Så det, vi har ingen uppfattning i dagsläget vad det här kommer leda till. Men det ger ljus åt tekniken. Tekniken och sen det framförallt det viktiga är ju det här, den här frågan som alltid har varit då att bristen på infrastruktur då. Nu kommer då de gå in och går de stora drakarna in här så är ju det de nummer 1 och nummer 2 i Europa och då kommer de att sätta press så att vätgastankstationer kommer byggas upp ganska snabbt då. Och det tar ju 10 minuter ungefär att tanka då en lastbil med vätgas jämfört med att den står då och laddar. Så har du dessutom ett åkeri då med kanske 100 bilar som ska då där batterierna ska laddas på natten. Ja, då menar du får ju nästan bo in till Ringhals kärnkraftverk för att ha tillräckligt med kopparkabel framdragen. Så det är väldigt positivt ur infrastrukturperspektiv också då. Mm. Det här oljepriskollapset ser inte ut att bli någon fördröjning i... Nej, alltså det är ju som så i förra finanskrisen som var. Så när vi kom ur den så tog det ju verkligen fart med just den typen av bolag som vi representerar. Och det är väl mycket möjligt att när man väl kommer ur både då oljeproblemet här och coronakrisen så kommer det bli någon form av restart. Och det skulle förvåna mig då att man ska restarta massa fossila verksamheter utan snarare så kommer ju ännu mer planeras för den här verksamheten. Och redan idag då så finns något som heter Green Deal från EU där många då aktiviteter, alltså stora pengar ska in i den här verksamheten. För inom Europa då så har man framsynt och sett att vätgas är framtiden och bränsleceller. Apropå covid-19, det är väl har ni kunnat se anpassa verksamheten eller behövt? Och kan ni se någon visibilitet på vad det kan få för påverkan? Kortsiktigt kan man ju säga så här att det är klart att vi i Kina då med våra kinesiska verksamheter där noterade att det stängdes ner då väldigt snabbt. Nu har det kommit tillbaka igen där i Kina då. För PowerCell som helhet så är det i dagsläget en situation där vi har rätt mycket utvecklingsprojekt som snurrar och går. Så vi har inte sett behov av att permittera eller minska på bemanningen. Sen vad som händer sig längre bort då, Q3, Q4, det är väldigt svårt att bedöma. Det finns ju ingen företagsledare idag som har någon uppfattning om det. Nej, det är förståeligt. Det var ju lite synd här att kvartalsrapporten för Q1 inte hade hunnit publiceras då, men det kanske inte fanns tid för att få fram den. Den kommer ju nu den 8:e, så att den ligger i pipen så den kommer komma. Mm. Jag får tacka för svaren och önska lycka till och det har ju varit ett intressant eller mycket positivt år för alla aktieägare. Tack. Och det har ju inte ens påverkat över att det har skett insynsförsäljningar heller så att det är win-win där. Tack så mycket. Tack för det.
Mikael. Är det några andra frågor från åhörarna här idag? Ser inte ut som det under den här punkten, så vi tackar Per helt enkelt. Du får kliva ner här och sätta dig bland oss återigen. Så fortsätter vi helt enkelt och ta oss framåt i agendan med den fortsatta ambitionen då att försöka hålla det kort och koncist. Vi är framme på punkten 8. Det handlar om framläggande av årsredovisning och revisionsberättelse samt koncernredovisning och koncernrevisionsberättelse. Och då är det så att årsredovisningen för 2019 i enlighet med de regler som finns i ABL har hållits tillgängliga för aktieägarna mer än 2 veckor före årsstämman. Den publicerades den 27 mars i år. Årsredovisningen och revisionsberättelsen har hållits tillgängliga på bolagskontor och på bolagets hemsida och fanns dessutom då tillgänglig vid inpassering till stämman här idag. Och med detta sagt så frågar vi stämman om vi kan tänka oss och därmed anse årsredovisningen vara framlagd. Sen är det så att vi har ju bolagets revisor Fredrik Göransson här från PwC, föredömligt socialt distanserad här i publiken. Vi har ju som sagt en ambition här att hålla dagens övning så kort och koncis som möjligt, så jag tänkte ge mig på istället att på egen hand då kort redogöra för slutsatserna som finns i PwC:s och Fredriks revisionsberättelse. Och vad gäller då revisionsberättelsen så har vi den på sidan 59 årsredovisningen. Den har en sedvanlig utformning i sammanhanget och vad jag har förstått då så finns det inga avvikelser att rapportera från genomförandet av revisionen. Om vi då går till uttalandet eller de uttalanden som finns i revisionsberättelsen från revisorn så är det så att man då tillstyrker att stämman disponerar bolagets vinst enligt med styrelsens förslag samt då att styrelse och vd beviljas ansvarsfrihet för räkenskapsåret 2019. Även om Fredrik då inte finns på podiet så är det ju självklart så att han är tillgänglig ifall det skulle vara så att någon aktieägare har en vilja att ställa några frågor. I så fall finns den möjligheten nu. Inga frågor, då går vi vidare. Vi kan ju fråga stämman innan vi går till punkt 9 i dagordningen om vi genom min presentation och redogörelse här och kan anse revisionsberättelsen vara framlagd. Tack för det. Nästa punkt på dagordningen, det är en tredelad beslutspunkt. Det handlar då om A, fastställande av resultaträkning och balansräkning för bolaget och koncernen. Det handlar om dispositioner beträffande bolagets vinst eller förlust enligt den fastställda balansräkningen samt då C, ansvarsfrihet för styrelseledamöter och verkställande direktör. Vi börjar med A och vi frågar helt enkelt rakt ut ifall årsstämman då kan tänka sig enligt då med revisors tillstyrkan att fastställa resultat och balansräkningarna för bolaget och koncernen för räkenskapsåret 2019. Det var en bock i kanten där. Om vi kollar på årsredovisningen på sidan 25 så har vi då ett icke obetydligt belopp vad gäller vinstmedel till stämmans förfogande. Det handlar om 563 miljoner 315 104 kronor efter man då har bland annat tagit hänsyn till årets vinst som uppgår till 436 miljoner 282 770 kronor. Styrelsens förslag är då att samtliga till förfogande stående medel disponeras på så sätt att de överförs i ny räkning, vilket då också tillstyrks av revisorn. Kan årsstämman mot bakgrund av det här tänka sig att besluta enligt med styrelsens förslag? Tack för det. Och som framgår då av revisionsberättelsen och min korta presentation tidigare så tillstyrks då från revisorns sida ansvarsfrihet för ledamöterna och vd. Och då frågar vi stämman helt enkelt om vi kan tänka oss att besluta om ansvarsfrihet för styrelseledamöterna och vd avseende räkenskapsåret 2019. Det var ett enhälligt ja där. Tack för det. Och då tänkte jag för god ordning skull be då Hanna sekreteraren här att anteckna till protokollet att eventuella styrelseledamöter som tillika företräder aktier vid stämman inte har deltagit i beslutet om sin egna ansvarsfrihet. Med det sagt så går vi vidare i dagordningen. Vi är då framme vid punkten 10. Det handlar då om fastställande av antal ledamöter i bolaget och innan vi går vidare för att få lite dynamik i det hela så tänkte jag lämna över till Hanna som kort och redogör för hur det ser ut vad gäller bestämmelser i bolagsordningen i det här hänseendet. Tack. Enligt punkt 6 i bolagsordningen ska bolagets styrelse bestå av lägst 5 och högst 7 styrelseledamöter.
utan suppleanter. För närvarande består styrelsen av 7 ledamöter. Precis, tack för det Hanna. Och då är det så att valberedningens förslag av naturliga skäl och framgår av kallelsen som publicerats för drygt 4 veckor sedan. Och innan vi går till beslut under den här punkten så är det då brukligt och ger valberedningen en möjlighet att redogöra för sitt arbete och bakgrunden till det aktuella förslaget. Och eftersom Magnus till höger om mig här har suttit i valberedningen så tänkte jag att jag lämnar över ordet till dig och ger en liten kort dragning om arbete och förslag. Tack så mycket. Valberedningen har vid sidan av mig själv bestått av 3 andra medlemmar och representerande för E-Transform, eller Saminvest, Finindus och Midrock. Vi har totalt sett haft 10 stycken möten under hösten och början på året och med en klar målsättning att säkerställa att styrelsen även framgent har rätt bemanning och kompetens. Vi gjorde därför en strategisk genomgång baserad på företagets strategiska planer om behovet av kunskap och erfarenhet i styrelsen och definierat de nyckelkompetenser som vi ska ha med oss. Och också att få en spridning när det gäller bakgrund och hemmavist. Så det är lite vad som har hänt och när det gäller antalet då så föreslår vi att antalet ordinarie styrelseledamöter ska vara 7 och antalet suppleanter ska vara 0, vilket också framgår av kallelsen till stämma. Tack för det. Magnus, finns det några frågor från stämman eller några andra förslag under den här punkten? Eller kan vi helt enkelt då tänka oss att besluta i enlighet med valberedningens förslag innebärande att vi ska utse 7 ordinarie ledamöter här idag? Det var ett ja. Tack för det. Vi går då vidare till nästa punkt på dagordningen som är punkten 11. Då handlar det om fastställande av arvoden till ledamöter och revisorer. Och då tänkte jag återigen lämna över här till Magnus för en kort redogörelse kring bakgrunden, motiv och tankar i de här delarna. Tackar. Och jag vill börja med att säga att även om det nämns senare i föredragen också att jag har naturligtvis inte deltagit i diskussioner runt kompensation och ersättningar för styrelsen eftersom jag sitter i den också. Vad som gjordes av den resterande valberedningen då är att man gjorde en benchmark mot motsvarande bolag på First North och det är inte så lätt att jämföra. Det beror på vilken parameter man väljer att jämföra mellan. Men vad valberedningen kunde konstatera var att ersättningsnivåerna låg på den lägre fjärdedelen av vad som var brukligt i First North. Och att det är viktigt att ha konkurrenskraftiga ersättningsnivåer, speciellt med tanke på att vi har som ambition att rekrytera kandidater från andra länder utanför Sverige. Så valberedningen föreslår således att styrelsearvodet per stämmovald ledamöter fördelar sig enligt följande. Styrelsens ordförande 400 000 kronor, tidigare 300 000 och ledamot som är anställd i bolaget 200 000, tidigare 150 000. Om stämman beslutar enligt valberedningsförslag till styrelsens sammansättning blir det totala arvodet 1 miljon 600 000, tidigare 1 miljon 200 000. Arvodet för arbetet i revisionsutskott föreslås bli 100 000 till ordförande och 50 000 till vardera av de övriga ledamöter. Det vill säga oförändrade arvoden jämfört med förra året. Arvodet för arbete i ersättningsutskott föreslås bli 30 000 till ordförande samt 15 000 kronor till vardera av övriga ledamöter. Även där oförändrat jämfört med föregående år. Slutligen föreslås att arvodet till revisorn utgår enligt av bolaget godkänd räkning. Tack för den redogörelsen. Magnus Välle, arvodet till ledamöter och revisorer som sagt. Finns det några frågor, synpunkter från stämman vad gäller förslagen? Eller finns det några alternativa förslag? Det finns det inte. Då gör vi helt enkelt så att vi frågar stämman om vi kan tänka oss att besluta enligt med valberedningens förslag vad gäller ersättningsnivåer. Tack för det. Det var punkten 11. Nästa punkt i dagordningen, självklart då punkten 12. Och då rör det val av styrelse. Och då har vi nyss konstaterat och beslutat att vi idag då ska utse 7 ordinarie ledamöter. Inga suppleanter såklart eftersom det inte finns något sådant utrymme i bolagsordningen.
Och det finns ett förslag i kallelsen och det är framlagt av valberedningen, så att jag lämnar med varm hand återigen över till Magnus här som får en kort redogörelse. Tack så mycket. Och som jag beskrev förut så gjorde vi en väldigt omfattande kartläggning av de kompetenser som vi ser vi har behov av i styrelsen med tanke på den strategiska inriktning som Per har beskrivit bolaget ska ha framigenom. Vi har speciellt fokuserat kandidater med kunskap och erfarenhet ifrån de delvis nya segment som vi riktar och har börjat bearbeta, men där vi väl också har känt att vi inte har våra starkaste sida i nuvarande styrelse. Samtidigt är det viktigt att ha kontinuitet. Bolaget har en lång och delvis bumpy ride. Och det är viktigt att man har med sig den historien också in i framtiden här. Så valberedningen har föreslagit till omval ordinarie styrelseledamöter, direktör Boer, Magnus Jonsson, Göran Linder och Helene Fast Gillstedt. Samt nyval av Ove Hillman. Och där kan jag lägga två kommentarer då per de här nyföreslagna. Ove är anställd i Robert Bosch. Han är ansvarig för ett affärsområde som heter Stora motorer. Det vill säga han sysslar med det som egentligen ligger utanför fordonsindustrin. Han säljer Bosch sortiment till marindieslar, han säljer dem till stationära kraftverk och så vidare. Så vidare. Så att, vår bedömning är ju att han har en väldigt, väldigt bra kunskap och förståelse för våra potentiella samarbetspartners och kunder ser ut. Vi har Riikka-Pekka Hägg, en finsk gentleman som är idag vd för ett bolag som heter Steerprop, men har som gör drivsystem för lite speciella applikationer när det gäller bland annat isbrytare och kryssningsfartyg, sådana som navigerar i trånga vatten. Men han har också en väldigt lång erfarenhet från Wärtsilä där han har jobbat med skeppsutveckling och vi upplever att han har mycket att bidra med när det gäller hur man tar sig an den marina sektorn. Och slutligen Anette Malm Ljusstad, en norsk dam, styrelseproffs och har lång erfarenhet både inom stationär kraft och shipping, men även sådana saker som suttit i styrelsen för Port of London till exempel. Så det är lite grann bakgrunden och lite mer kött på benet för de kandidater som valberedningen föreslår. Perfekt, tack för det Magnus. Och det är ju så då att varken Ove, Riikka-Pekka eller Anette är här idag och förklarar jag själv, eftersom det hade krävt resande som sannolikt inte är praktiskt möjligt under rådande omständigheter. Vilket är tråkigt såklart. De brukar alltid få en möjlighet såklart, de nya ledamöterna, att presentera sig och sin bakgrund lite ytterligare. Men det finns ju också, Magnus drog de övergripande dragen här, det finns ju då ytterligare information om ledamöterna och har funnits tillgängligt på hemsidan för stämman. Jag ska också då i sammanhanget brukar jag göra nämna det som finns omnämnt i kallelsen, det vill säga då att det här förslaget till styrelsesammansättning uppfyller bolagsstyrningskodens regler avseende oberoende. Och då är det så att samtliga ledamöter är oberoende i förhållande till bolaget och bolagsledningen, och samtliga ledamöter är oberoende i förhållande till bolagets större aktieägare med undantag då för Ove Hillman som inte är oberoende i förhållande till Robert Bosch. Finns det några frågor med anledning av det förslag som Magnus nu lade fram? Eller finns det några motförslag? Det finns det inte. Då frågar vi helt enkelt stämman om man kan tänka sig att besluta enligt med valberedningens förslag till styrelse. Det är ju även så att valberedningen har lagt fram ett förslag vad gäller då val av ordförande i styrelsen, och det förslaget är Magnus Jonsson då för omval. Jag behöver nog inte upprepa det som vi kanske eventuellt hade tänkt att säga här, det vill säga att Magnus inte har deltagit i handläggningen av de frågorna som han berörs av. Finns det några frågor eller alternativa förslag under den här punkten? Eller kan vi tänka oss att omvälja Magnus Jonsson som styrelseordförande i bolaget? Det var ett ja, vi tackar för det. Vi går då över till punkten 13, val av revisor. Och då är det så att då finns det ett förslag här även från valberedningen då vad gäller omval av revisionsbolaget Öhrlings PricewaterhouseCoopers AB eller PwC. Och PwC har då meddelat inför stämman att för det fall PwC utses så kommer Fredrik Göransson fortsättningsvis att vara huvudansvarig revisor i bolaget. Jag frågar helt enkelt stämman med anledning av det här ifall vi kan tänka oss och besluta enligt med valberedningens förslag.
rungande ja där. Tack för det. Vi går då vidare till punkten 14. Beslut om fastställande av principer för valberedningen. Och då är det så att valberedningen har enats om ett förslag till principer för hur då valberedningen ska utses och hur den också ska arbeta. Och vi kan då konstatera att de här principerna är detsamma som de principer som vi antog förra året med någon liten datumjustering. De fullständiga principerna framgår av kallelsen. Och jag tänkte göra det lite enkelt för mig. Jag tänkte också spara lite tid och fråga så här till stämman. Då, att utan ytterligare detalj har redogjort för villkoren i valberedningsförslag kan stämman ändå anse förslaget vara framlagt. Finns det några frågor med anledning av förslaget? Eller kan vi tänka oss att besluta i enlighet med det förslaget som finns framlagt? Tack för det. Vi går då vidare. Vi hamnar på punkten 15. Det handlar om beslut om fastställande av riktlinjer för ersättning till ledande befattningshavare. Och även under den här punkten så finns det då ett fullständigt förslag som är infogat i kallelsen. Förslaget i år är detsamma som de riktlinjer som man beslutade om på förra årsstämman. Och då tänkte jag återigen här då köra samma genväg möjligtvis genom att då säga utan i detalj har redogjort för de här riktlinjerna kan styrelsens förslag till beslut om riktlinjer för ersättning till ledande befattningshavare ändå anses vara framlagt. Och kan vi tänka oss att besluta enligt med styrelsens förslag? Tack för det. Nästa punkt, punkten 16, här handlar det då om ett bemyndigande. Det är ett bemyndigande för styrelsen att besluta om nyemission av aktier och eller teckningsoptioner och eller konvertibler. Och då är det så att det finns ett förslag från styrelsen att stämman bemyndigar styrelsen att vid ett eller flera tillfällen under tiden fram till och med nästa årsstämma fatta beslut om nyemission av aktierelaterade instrument, det vill säga aktier, optioner och konvertibler. Antingen mot kontantbetalning eller med bestämmelse om apport eller kvittning eller annars med villkor. Och att man då i det sammanhanget skulle kunna avvika från aktieägarnas företrädesrätt. Omfattningen av det här bemyndigandet är satt till förslagsvis då 5 763 200 aktier. Vilket vid fullt utnyttjande skulle innebära en utspädning om cirka 10%. Innan vi går till beslut under den här punkten så är det väl också lämpligt att styrelsen kort redogör för bakgrunden och motiven till inhämtandet av bemyndigandet. Så att jag lämnar över till dig återigen, Magnus. Tack så mycket. Det här är ju något som vi normalt frågar efter på stämmorna med bakgrund av den snabba utveckling som sker i det här teknologiområdet. Vi pratade ju om ett stort steg här innan. Men det är ju inte bara inom den branschen utan det är många branscher som den här tekniken gör stora framsteg. Ofta handlar det här om väldigt stora projekt som både kräver mycket utvecklingspengar men också potentiellt mycket stora investeringar. Och att då ha handlingsfriheten att verkligen kunna satsa i de här projekten är någonting som vi som styrelse skulle gärna se att vi hade. Vi har dock ändrat. Från tidigare år har vi begärt ett bemyndigande på 20% och vi i år går ner till 10 och det beror ju naturligtvis på att vi har en god kassa. Men också att vi är högt värderade så som läget ser ut idag. Så det är lite kort bakgrund. Tack för det, Magnus. Då frågar vi stämman om det finns några frågor med anledning av det här förslaget. Inte, då gör vi så. Då frågar vi stämman helt enkelt om man kan tänka sig att besluta om bemyndigande för styrelsen att emittera aktierelaterade instrument. Det var ett ja även där. Vi går då vidare till punkten 17 som är ett beslut om justeringsbemyndigande. Och den här punkten som ber då styrelsen om stämmans bemyndigande att kunna vidta eller låta den styrelsen i sitt ställe utser. Vi tar då de smärre justeringar i de beslut som kan visa sig nödvändiga i samband med att man registrerar de här besluten hos Bolagsverket eller Euroclear. Kan stämman tänka sig att besluta och ge styrelsen ett sådant justeringsbemyndigande? Det var ett ja även där och vi är då raskt framme redan vid punkten 18 och då har vi klarat av den här övningen på 49 minuter vilket väl får anses vara rekord i PowerCells stämmohistoria och det känns ju skönt att vi kan lägga det här till handlingarna i de här tiderna. Vi tackar för visat intresse, både ni som har deltagit via webben, samtliga av er få som kommit hit och hållit distansen bland åhörarna. Vi syns helt enkelt nästa år. Vi tackar för visat intresse. Tack så mycket. Tack så mycket.